Selma, ja. Du vill väldigt gärna bli tränare, ja. Eller hur? Mm. Det är inget fel där. Mm. Så den teoretiska kommer säkerligen att fungera väldigt, väldigt bra. Men om du vill gå den här kursen någon gång så måste du skaffa erfarenhet. Ja. Och så tror jag att du måste jobba på din impulskontroll. Impulskontroll. En ledare måste vara... Hallå? Ja. En ledare måste vara konsekvent, tänka långsiktigt. Du kan inte hålla på så här, springa och rusa på alla bollar. Rusa på varje boll. Jag tror att det kommer bli mycket, mycket, mycket svårt att hitta ett lag som passar för dig. Men inte omöjligt. Förlåt. Tänk att ett telefonsamtal kan förändra så mycket. Men hej Boel, det var länge sedan. Lennart, vi behöver akut hjälp. Ett bråk. Boel! En tränare som får hjärtinfarkt. Jaha, vem ska träna laget nu? Dagen efter satt jag på bussen till Vinninge. Utan tränarlicens eller erfarenhet att träna ett A-lag. Sveriges sämsta lag. Sist i division 7.